Slumpen kan ställa till det ibland, både i livet och i koden. Kanske inte så mycket gör åt slumpen i livet, men i koden kan vi åtminstone kontrollera den. Kom så kodar vi. Hej och välkommen! Förra videon slutade med problem i samband med att vi skulle avlossa skott. Vi kunde på förhand inte bestämma om det skulle bli en träff eller en miss. Det ska jag försöka hantera genom att kontrollera slumptalen. Sättet att göra det på är att mata in dem via standard input. Det här ska förhoppningsvis ge minimala förändringar av koden samtidigt som det blir lätt att skriva testerna. Du hittar en länk till koden i beskrivningen. Jag vill dock poängtera att det finns ett potentiellt säkerhetsproblem att introducera alternativa flöden på det här sättet. I en riktig applikation hade jag nog abstraherat på det som skulle kontrolleras för att kunna göra det under mer ordnade former. En annan sak, de senaste 7 åren har jag jobbat mest med Java, så därför dyker det upp en del Java-aktig kod. Jag ber om ursäkt för det. För att det ska fortsatt slumpas fram så jag använder befintliga random-objektet, bara döper om det och byter ut på lämpliga ställen. Låt mig pausa för ett ögonblick. Här missade jag att ändra, vilket kommer leda till problem lite senare. Detta har varit ganska så enkelt att undvika. Hur då? Svaret kommer mot slutet av videon. Fel knapp. Om applikationen startas med ett argument test betyder det att vi vill kontrollera slumptalen. Jag skapar ett interface med en metod som har samma signatur som den slumptalsmetod som vi använder. Sedan behöver vi 2 olika varianter. En där vi kontrollerar slumptalen och en som genererar vanliga pseudoslumptal. Jag börjar med slumptalsvarianten. Behöver vi ett slumptalsgenereringsobjekt. Klassen heter Random Rand, så jag vet inte vad det fick program ifrån. Tack Visual Studio Code. Kanske kan använda det befintliga slumptalsobjektet. Och då behöver vi ingen konstruktor. Nej, så kan man inte göra. Jag vet inte vad jag sysslar med. När du klipper ihop det här, försök snygga till det. Sök. Slumptalen ska läsas från standard input och konvertera det till ett heltal. Passa på att lägga in en kontroll mot max value också. Om slumptalet är större så har vi ett potentiellt fel i vårt test. Och sedan är det bara att applicera argumentet. Ja, nej, så kan man inte göra. Det är en speciell egenskap för argument. Det är inte alltid vi vill starta applikationen med testargumentet. Så därför skapar en metod där vi kan starta den med eller utan ett argument. Det här innebär också att vi måste som första steg i varje test starta applikationen. Det hade säkert gått att lösa på ett smidigare sätt med nästlade klasser med olika setup. Jag vill inte krångla med det just nu eftersom jag försöker få ett test att fungera. Sedan var tanken att starta applikationen med testargumentet, placera ut datorns skepp och allting skulle vara frid och fröjd. Men tyvärr, ingenting funkade som tänkt. Med felet rätt att lägga tillbaka koden som jag hade och sedan köra testet. Nu skjuter datorn på rutan B1. Låt oss ändra det till det nedre högra hörnet. När vi nu kan bestämma vilken ruta datorn ska skjuta på så kan vi också verifiera det. Jag flyttar placerandet av skepp till en egen metod. Och istället för att behöva ange de enskilda slumptalen så tänker jag höja abstraktionsnivån och låta datorn placera skeppen på samma sätt som när spelaren gör det. Fem skepp på lite olika ställen.
Sedan gör vi i princip samma konvertering som vi gjorde i programmet. Och så skapa en metod som talar om vad inmatningen betyder. Och en motsvarande för när datorn anger målkoordinat. Och lite upprepad kod som jag tar hand om. Sedan kan vi göra motsvarande test för träff. Kopiera föregående test. Behöver skjuta på rätt ruta. Eller kan vi tydligen sänka ett skepp. Beror nog på att de ligger på varandra. Varje gång vi skjuter på en ruta förväntar oss också ett resultat. Så varför inte verifiera det samtidigt? Motsvarande när spelaren skjuter på en ruta. Då är det dags att testa att det går att sänka skepp. Ändra koordinater så det förhoppningsvis ska träffa skepp. Vi bryr oss inte om att verifiera spelplanen utan bara ignorera dem. Det här funkar inte eftersom när vi väl sänker ett skepp så får vi ytterligare ett meddelande. Så vi måste verifiera det. Nu är det en del upprepningar så jag tänker förenkla den här koden, skapa en metod som motsvarar en spelomgång. I det här fallet så bryr jag mig inte om vad resultatet av skottet blir, så därför gör jag det valfritt. Så använder jag den nya metoden. Dock funkar inte den för de sista skotten, så därför låter jag den koden vara kvar. När vi vet att det går att sänka skepp ska vi se om datorn kan vinna spelet. På grund av ett fel i koden så måste jag ange unika koordinater när spelaren skjuter. Annars fall får jag inget missmeddelande. Om alla skepp sänkta så har spelaren förlorat. Avslutningsvis bara kontrollera att processen är avslutat också. Det har den inte, men det kanske beror på att det inte har hunnit. Så jag lägger in en liten väntan. Och så det sista testet där vi verifierar att spelaren kan vinna spelet. Samma sak här, ändra koordinaterna och meddelandena. När jag kör testet så hänger det. Och det beror på ett fel i programmet som gör att spelaren helt enkelt inte kan vinna. Men för att kunna verifiera att testet faktiskt funkar så tar jag rätta felet. Och därmed har vi skapat test för den mest grundläggande funktionaliteten. Det finns ytterligare saker som skulle kunna vara värt att testa, men istället tänker jag ta hand om en sak som stör mig i koden. Och det är att vi på många ställen gör assert equal på den rad vi läser från output. I just det här fallet så måste vi behålla den gamla asserten eftersom vi modifierar raden innan vi kontrollerar den. Det går säkert att snygga till testerna ytterligare. Kanske döpa om några metoder eller ändra parameterordning.
Värt att notera att det är förhållandevis mycket kod i de sista testerna. Det hade gått att dölja med ytterligare metoder, men samtidigt hade gjort testerna ännu svårare att begripa. Jag gillar inte att testfallen bygger på setup grids, placeringen av skeppen är inte alls uppenbar. Dessutom har man använt samma placering i flera testfall, vilket kan dölja eventuella andra fel. Det här med utgångsläge är ett vanligt problem man testar på den här nivån. Om det här varit riktig kod hade jag nog försökt skapa utgångsläget på ett lite annat sätt. Kanske något i stil med det här. Precis som vi kan ange hur de förväntade spelplanerna ser ut, skulle vi kunna skapa utgångsläget på motsvarande sätt. Och det hade kanske fallit sig naturligt om vi hade haft ladda och spara funktionalitet. Nu är utgångsläget tydligt. Dessutom behövs inte alls lika mycket kod för att skriva samma testfall. En annan sak att lägga märke till är att alla hjälpmetoder var skapat utgör nu ett abstraktionslager gentemot koden. Där skulle kunna återanvända, kanske skapa en variant där 2 spelare spelar mot varandra och den ena spelaren tar datorns roll. Det kanske inte är värt i det här fallet, men konceptet är intressant. Det får dock bli en annan video. Hur skulle jag då göra för att undvika problemet jag hamnade i? Jag skulle inte gett det nya slumptalsobjektet samma namn som det gamla. Då hade jag istället fått kompileringsfel och i samband med att jag rättat dem så hade jag behövt välja det ena eller det andra objektet. Så tipset är, låt kompileringsfelen bli en att göra-lista. Tills nästa gång, håll din mjukvara mjuk.